tänkt på det om du har fått ett brev hem från domstolen där det står att du är oansvarig mamma. Därför tänkte de ta från det barnet. Och du skrev under pappret och skickade den tillbaka. Utan att veta vad det handlar om. Vems fel tror ni? Det är självklart ditt fel. För du har skyldighet att kunna lära dig språket för att kunna rädda ditt liv sen. På andra sidan, tänk om du kan ingenting om matte och kom in på en affär för att handla. Utan att du inte kan räkna ut vad saker kostar. Och du betalar för dubbelt så stor, för du har blivit lurad på pengarna. Utbildning ger självkänsla och självständighet. Man blir inte beroende av hjälp från andra.